Vad säger du, Johansson? Skulle du kunna tänka dig det? Ja, det skulle jag. Men jag antar att du inte har beslutat det här själv. Vad säger de som bestämmer? Vad de säger om dig? Ja, inte om mig personligen, det är jag fullständigt fan i. Utan mig som operativ chef för Säkerhetspolisen. Regeringskansliet i allmänhet tyckte jag att ditt namn var ett alldeles utomordentligt förslag. Och i synnerhet? Jag har pratat med särskilt sakkunnige Nilsson. Honom känner du kanske igen sen turna kring Palme. Vi var helt överens. Det verkar ju lugna nu. Men? Nej, jag kan säga att det jag har saknat den senaste tiden det är att få ta tag i rejäla operativa uppgifter. Det här är ett jobb för en riktig polis, Johansson. Jag tror att du kommer att bli positivt överraskad. En riktig polis? Wow, det låter som något. Ja. Hotet mot demokratin kommer ju numera från höger och inte från vänster. Man önskar man kunde vrida på huvudet bara. Men ibland får man ju vara brandkår när det ska utses personer till höga ämbeten. Och inte får man någon tack heller, utan det är bara att knipa käft och hoppas på det bästa. Bara en sak. Om du är ute efter att jag ska städa upp efter det så har du vänt dig till fel person. Nej, absolut inte. Det där har jag tagit hand om själv. Du ska få börja med ett rent skrivbord. Det är en vacker tanke.